Vad är det bästa med Comic-Con? Åh, Comic-Con. Det är som att komma till sin nördfamilj, känner jag. Det är som att vara hemma, jag vet inte. Det är så härligt. Det är ju någon gemenskap här som jag tror så här få andra stora evenemang kan fånga. Det är ju någon kärlek liksom till någonting gemensamt. Och alla har ju någonting gemensamt här. Och det är väldigt fint. Det bästa med Comic-Con är ju att det finns ingen annan plats där du som nörd känner dig så hemma och där du kan hitta alla andra som är som dig. Det är ju såklart att få träffa alla människor. Att få liksom vara i det här vimlet. Det bästa med Comic-Con är att man får träffa mycket nytt folk. Det är kul att träffa andra nördar. Sen vad det är, de är nörd i var inte liksom så viktigt. Jag bara älskar Comic-Con för det är så himla kul här. Alltså, det spelar ingen roll, man kan bara gå omkring i flera timmar. Det bästa med att vara på Comic-Con är den härliga känslan. Man går runt här och man känner igen folk och man hejar på varandra. Och till och med sådana som man inte känner kan man ju liksom heja på ändå. Det är jättemysigt. Det bästa med att vara på Comic-Con är att träffa folk igen och se alla de här härliga, knäppa människorna som går runt här. Och folk är så snälla och glada och man märker att alla bara längtat efter att komma hit. Att det är så många som är glada. Du har folk som vill prata, vill fota, vill veta. Det är så positiv stämning här. Att se allas reaktioner på en cosplay som man har jobbat på i flera år och få träffa andra som cosplayar samma saker som en. Men det är jättekul, speciellt när man är cosplayer. Folk blir glada när de ser den liksom, och känner igen den. Åh fan, det är någon som cosplayar den här karaktären. Liksom. Sen är det också kul att se andra vuxna som är intresserade av nörderierna. De visar inte det ute i privata livet oftast, men fort de är på Comic-Con så tycker de det är jättehäftigt och är som barn igen. Liksom. Man får blomma ut med sin inre nörd. Ja, precis. Lite så.